Jumbo. Det här är en kort berättelse om min underbara resa till Tanzania i februari 2020. I 7 dagar åkte vi runt i storslagen natur, omgivna av många vilda djur. Långt borta från civilisationens bekymmer och den begynnande spridningen av viruset corona. Ngorongoro-kratern är i sig ett djupt spår i Serengeti. I detta bördiga område, inringat och skyddat av 600 meter kraterväggar, lever zebror, vattenbufflar och elefanter tillsammans med lejon och hyenor. Alla drar nytta av de många små sjöar som aldrig torkar ut. Men den stora kratersjön, den är inte till någons nytta. Den är alldeles för salt. Namnet Ngorongoro betyder place with water. Men en annan förklaring till namnet är att det är uppkallat efter hur kobjällorna låter när masajerna som bor runt kratern leder sina kor ner till vattensamlingarna. Eller ledde ska man kanske säga, för sedan något år tillbaka är den ökande mängden boskap inte välkommen till kratern längre. Nu är den bara till för områdets vilda djur. Livet förändras av det man får uppleva. Så småningom hoppas jag att resan i Tanzania är det i inledningen av 2020 som satt djupast spår i mig. Tarangire nationalpark är verkligen ett centrum för elefanter. Det böljande landskapet bjuder många sluttningar med god växtlighet. Och längs vandringsvägarna finns flera dammar som elefanter, stora som små, passar på att njuta av så fort tillfälle ges. Det här 3 badglada ungdomarna visar verkligen hur ett elefantbad tas. Det behövdes både 1, 2 och 3 tillsägelser innan de lämnade det härliga vattnet. Så Serengetis nationalpark, ett ställe precis så obeskrivbart och underbart som ett ställe kan vara. Endless plains, det är vad Serengeti betyder. Och man förstår verkligen varför. Det är stort, det är vidsträckt, men här bor också så många djur och ännu fler passerar just i början på året när gnuer och zebror vandrar över slätterna, att chansen att se dem alla är stor. Lejon, leoparder, antiloper, apor, geparder, hyenor och rovfåglar. Alla finns där att beskåda. Men var så säker, de har stenkoll på dig också, hela tiden.
Många minnen är starka. De lekfulla ungarna, de vakande jägarna, de närvarande elefanterna, de vänliga människorna. Men häftigast var kanske att vi totalt såg 49 lejon. Det är inte illa. Jumbo.